När vi ansökte om NATO-medlemskap våren 2022 så var Magdalena Andersson mycket tydlig. Sverige ska ha samma policy som Norge och Danmark har haft sedan 50-talet. Vi tänker inte i fredstid godta utplacering av kärnvapen på svenskt territorium eller etablerandet av permanenta NATO-bas. Det kvitterades av den dåvarande oppositionsledaren Ulf Kristersson, och jag hör att utrikesministern nu bekräftar det. Det är bra och det välkomnar vi. Vi har tidigare sett hur en del regeringsföreträdare uttryckt sig svajande i den här frågan. Nu verkar det klargjort och det är bra. Och där vill jag då lägga till att det naturligtvis också måste gälla efter ett DCA-avtal. Inte heller då ska vi ha några kärnvapen i Sverige. Finns det oklarheter kring det, då får vi klara ut det i så fall i riksdagsbehandlingen av avtalet. För oss socialdemokrater är kärnvapen en stark moralisk fråga. Kärnvapen är vapen som i praktiken är helt inriktade på att döda civila.